kom, Frida. Nu är det bara... Jag kommer, hjälp, hjälp, hjälp! Jack, Meg, hjälp! Åh! Nej, men jag är inte Jack. Här. Jag är skåpet. Jag är skåpet. Åh, här, här, här. Skåp, skåp, skåp. Och så är andra skåpet. Jag andra skåpet. Kom, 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 kom. Okej, in i mitt skåp, in i mitt skåp. Vad fan? Wow. Ja. Okej, okej, ja. Den zombie i den här loopen som... Ja, jag har nu. Ja, ja. Kom, kom. Jag blir campad! Campa skåpet. Zombie! Oh my god, jag ser det! Zombie camper. Nej! Oh my fucking god! Zombie value. He won't expect me in the... ...gången. Varför är han på samma ställe? Jättekurs. Jag är inte här, Nemesis. Jag lovar. Såg han dig? Nej, det var två zombies som bara... Jag är inte här. Jag är inte här. Nej! Nej! Det var en zombie. Det var en zombie. Nej, förlåt. Jag är inte här, bro. Jag är inte här. Nej! Det var otroligt, Kim. Did that help? I think it... Oh jävlar, han slog sig under dörren. Kan du sluta kolla på han är ovanför? Do I look like... Ladies and gentlemen, welcome to today's episode of Just Leave! Jag hade någon på min Steam som loggade in ett left behind. Han loggade in just när Frida bara right guys, så vi lämnar aggregaten. Oh my god. Nej! Ja! Nej! Nej! Jag sprutar där genom att han borde komma hit! Cowboy! Ja! Ta inte ned! Slå mig! Jo! Nej! Kom på att Derek Aspetali J och kom ut med oss och jag bryr dig fucking rätt! Slå mig! Den har till hit! Jag har ju varit på Jens från här borta. Vi har kejsar i bägg i 5 timmar. Det är Jens och inte en och... Anraki.
Alltså, vi måste träffa, ska sandbagger. Men någon annan blir jagad. Han är inte käk, han jagar sig själv. Jaha. Va? Man kan inte ta items från andra sidan längre. Nej. Jag gömmer bakom kösten, han ser mig inte. Han är inte så duktig. Okej. Okay. Nej. Oh my god. Vad fan var det där? Fadas igen måste jag regressa nu 100%. Jo. Gör du, ligger. Kolla den här då, kolla den här då. Den är också jätteansäf. Ja, det där, det där. Det är dags att hitta Jim. Vad är det här? The greatest chase of the century. Hon gick upp, hon gick upp. Bing bing bang bang bing bing. Sen typ 4 dagar ledigt, sen på förmiddagar, 2 12-timmars natt, 2 dagar vanlig natt, typ, så. Ish. Ja. Ja. Var typ samlade du? Ja, jag jobbar inte på Norrfald, ja. Jaha, det var kört. Du sa 3-skift, jag bara, ja, var Norrfald, eller? Nej, jag är på Trelleborg, heter det. Det är Ersmark. Ja. Vad fan är det? I Ersmark. Jo, jo. Ja. Vad är det för? Vad är det? Är de... Eller ja, i, ja, staden Trelleborg i Ersmark. Eller vad? Va? Va? Snälla, snälla ja. Det blir fan värre ja. Det där kommer ja. Salt på det. Ja, alltså. Eller är det inte telekom? Jag är telefonförsäljare och telekom. Ja, du jobbar i Trelleborg. Jobbar du för Trelleborgs badhus som är i Ersmark? I 3-skift där. Nattbad. Oh. Oh my god. Och några hjärnceller, Jesus Christ. Nej, vad säger du? Jag tänkte bara, can I have some hints? Oh. I'm gonna die. No, it's gone. I'm gonna be gone. I heard like, I'm behind me, like, can I have some heals? What? Yeah. Stop dying their walls, god damn it! I'm sorry, I just really like looking at walls. What? Can you chase me? Oh my god. What was that? This rippers looked so weird. Yes. Okay, that should count, right? So do you guys? BT? Yeah, BT. Me? I have DS. Wait, I thought you... Oh, you can't shoot my unhook. What? Why? This is so cursed. Alright, I'm gonna go. I'm just gonna go. Yes, we're gonna live forever. I mean. Ah, oh, fuck, here we go again. Instantly bullied. Jagade oss. Nej. Han gick, han bara. Fuck that. Okej, okay, vi håller. Åh, oh, han är här. Oh my god. Blindad. 1, 2, 3. Oh my god. Oh my god! Amma, you summoned me. Han blev lucky breakad i sinne. I'm confused.
Jag gick in. Ja, Lucky Break och den är fortfarande aktiv. Det är Lucky Meg. Kan han du... Han kan tro att du fuskar lappa för att det är ett scratch marks, bro. Kan du... Volta pallet. Volta den pallet vänster den. Wow! Pallet, Walter. När vi tjockkipper. Tjuuu! Exponential! Expo... Får inte dra. Oh my god, ja. Vänta lite längre, då stundan. Okej, okej, I'm up. Tjuuu! Exponential! Stick from that hard playen. Kom Frida! Jag skyddar inte till lite! I must come! Spiderman, varsågod! Oh my god! Boken. Vad soppe! Oh, du hade jävligt tur där för jag triggade en trap. Ja, yeah, jag deadhardade för att jag trodde hon skulle vilja instahoppa. Oh my god, hon har trappat hela jävla slonen, what the fuck? Oj, hej! Hon har åt trappat igen. Jag ska bara gå och fucka med hon. Gör så. Okej, Meg vill inte gilla mig. Hon swingar varje gång, det är great. Se vart hon har mer traps då. Här? Nej. Här? Nej. Girl, where did you trap? Här då? Nej. God damn it! Hon kommer, nej! Jag hittar. Kom igen. Kill. Jag hittar nu. Nej, det är så bra!